Hej allihopa, välkomna tillbaka. Och den här bilden på en patient i bukläge är tagen den 21 april 2020 inne på covid-IVA i Lund. En del av patienterna ligger långa perioder på magen för att lungorna lyckas syresätta blodet bättre då. Patienterna som drabbas av covid-19 är ofta primärt lungsjuka. Syresättning och gasutbyte är deras stora och ibland enda problem. Hos dessa patienter kan till exempel cirkulationen bli sekundärt påverkad genom att vi söver patienterna för att andning och syresättning ska fungera bättre. De kan också ha bakomliggande sjukdomar och utveckla komplikationer som bakteriell infektion som ger cirkulatoriska problem. I den här delen av föreläsningen går jag in på cirkulation och vätskebehandling hos primärt lungsjuka patienter, våra covid-patienter. Modern anestesi och intensivvård går hand i hand i tanken med att man ska ha en målstyrd vätskebehandling lagom är bäst. Precis som på operation ger vi på IVA kristalloider, kolloider och vid behov blodprodukter. Men hur tänker man när det gäller vätskebehandling och covid-patienter? En covid-patient får ofta sondmat även i bukläge. Infusionerna genom pumpar är många. Och tillsammans kan antibiotika, sederande och övrig medicinering göra att patienterna får ganska mycket vätska över dygnet utan att en enda liter ringeracetat har getts. Därför är det viktigt med en noggrann vätskebalans och om möjlig daglig vikt av patienten. Detta är en del av rondarbetet och vätskebalansen sammanställs vanligtvis klockan 06 varje dag. Även salter, det vill säga elektrolyter, mäts dagligen och justeras vid behov. Till vänster ser vi en CT-bild av en frisk lunga. Den högra bilden är en bild från en covid-patient. Som ni ser är det utfyllnader och förtjockningar i den covid-sjuka lungan som kan försämra och försvåra gasutbytet, det vill säga det blir svårare för syret i inandningsluften att sisa över och komma in i blodet. Det är för tjock barriär för ett bra gasutbyte. Om vi då ger våra patienter vätska, till exempel kristalloider i onödan, vad händer då efter ett tag? Jo, vätskan omfördelas från blodcirkulationen och lägger sig bland annat i lungvävnaden och försvårar syresättningen ytterligare. Så ska vi inte ge någon vätska alls? Jo, det ska vi. Vi ska försöka upprätthålla en normal cirkulation och normal eller något negativ vätskebalans över dygnet. Som vi nyss har lärt oss så mår inte kroppen bra av en sviktande cirkulation. Hos alla IVA-patienter, men speciellt hos primärt lungsjuka patienter, är vätskebalans ett kontinuerligt ställningstagande där dagliga mål ska vara tydliga och följas upp. All vätska sker på läkarordination, vilket skiljer sig något från kulturen på operation och anestesi. Vi ger ibland vätskedrivande eller till och med dialys om vi bedömer att det skulle förbättra patientens andning och chanser till förbättring. Med den här bilden på en glad IVA-sjuksköterska inne på covid-19 avslutar jag del 2 av cirkulationsdelen. Ta en kort paus och diskutera med grannen hur mycket volym du tror att en patient kan få genom sondmat som ges med cirka 30 ml i timmen och 10 gående infusionspumpar med allsköns mediciner såsom antibiotika, sederande och blodtryckshöjande plus perfalgan 100 ml gånger 4. Räkna sedan ut hur mycket patienten måste kissa per timme för att inte lägga på sig vikt. Hur mycket har vi som mål för att en IVA-patient ska kissa per timme? Klarar du denna matematik så är du redo för att jobba på covid-IVA-19.